It's a very intense experience because you're together with your colleagues all the time. We're not used to that. And especially being on the bus for these long bus rides, it can be draining. And then to show up and play a concert at night can be a lot, but there's a big sense of camaraderie and we kind of pull it together for the concerts. So it's a really like unifying experience. Och det är bara höga notställ här. När vi kom till Dresden, jag hade gått kanske 10 minuter på stan. Kom fram en kille och frågade om vi kunde köpa biljetter till kvällens konsert. Och det var ju svart då, på svarta marknaden. This piece, it's not ordinary at all, and we need people out of the ordinary temperament. And we have, and we are lucky to have that, because this cast is really a first-class international cast, because they have a fantastic special personalities. I've loved working with the MSO. What a fantastic orchestra. I've felt in rehearsal they keep something back. Maybe they don't like to rehearse like most of us. And when the performances come, they shift into another gear, I feel. There was a crescendo from rehearsal to performance, which is something magnificent. Very difficult to put the story in a show at the opera, but in concertant version, it's more interesting, more easy to describe all the subjects, and also for the public, it's absolutely fabulous to see all the details in the orchestra and in the choir. And sometimes we can say for Damnation de Faust, it is much better if we do only concertant version. En av bonusarna man får här nu när man åker runt på turné med orkestern, det är ju alla fantastiska platser man får se. Och här i Antwerpen har ju verkligen varit underbart. Otrolig stad. Jag ser verkligen fram emot att spela i Queen Elizabeth Hall här ikväll. Om man har spelat ett verk i en akustik som hemma så är det jättebra att kunna jämföra och komma till ett annat hus
och känna hur det verket är där. Vi sitter annorlunda, det är en annorlunda publik, vi möter en annan respons. Det är mycket värdefullt för oss som kollegor, för oss som musiker. Och, ja, konsten förädlas helt enkelt. Vi är mitt i den här fantastiska, intensiva turnén. Men jag ser redan fram emot att åka på fler turnéer med MSO. The concert halls that we played in are fantastic. Some of the world's best halls. Feel very lucky to play in them. They all sound so different, and how we sit is very different. And this is such a big piece with a lot of moving parts to it. So every hall we have to kind of recalibrate and get a sense of how we need to change things to fit to each space. I think it's a little bit too much présent. Give me a little bit more staccato in this hall. Only that. One, two, three, yeah. Det är vansinnig musik, komplex och oförutsägbar, framförallt att spela. Det liksom känns, man vet aldrig vad som händer om det är stort. Man ser sin stämma, tänker man att det här ser ut att vara vanlig stämma, men plötsligt sitter man själv där och spelar. Liksom det är väldigt spännande och kul. Galen musik på ett bra sätt. Det är nytt varje gång. Jag kan nästan inte säga att det är en höjdpunkt för turnén. Det var många, många små höjdpunkter som gjorde, ja, men den här turnén till en fantastisk upplevelse. You need to be proud to have the possibility to do this exceptional situation. I'm very proud to be with the Malmö Symphony, really.
I'm French, of course, and I was happily surprised that people seemed to love this piece and stood up after the at the end of the concert and have us coming on stage several times for bravos, you know, and was very beautiful moments. I've seen some people in the audience have been to all the concerts. That's something indeed to treasure.